34-32, bestäm konstanten a så att integralen av a minus 3x dx, parentes dx, är lika med 500. När det är mellan 0 och 10. Okej? Så tar vi integral av den så har vi ax minus 3x upphöjt till 2, dividerar med 2. Så har vi 0 till 10, är lika med 500. Då har vi x till båda termer, så vi behöver inte tänka på 0. Så har vi bara 10x är 10a, alltså x är 10, så har vi 10a. Subtraherar med 3, multiplicerar med 100, alltså 10 upphöjt till 2 är 100, dividerar med 2, är lika med 500. Så har vi 10a, den här blir 150, subtraherar med 150, är lika med 500. Addar vi båda led med 150, så har vi 10a, är lika med 650. Så har vi 10, så har vi a är lika med 60.